Halloj allihopa, det är Ogumi Sweet66R och jag är tillbaka med en till episode med Sly Cooper, The Chiefs in Times. Så vi börjar när vi slutar helt enkelt och vi kör med han. Vad heter han? Jeroish. Vad the fan alltså. Och jag har 10% på masker, det är fan gött alltså. Fan! Ska jag ladda. Så. Se, det var inte mitt drag någonstans. Just det. En liten smäll på skärten där va? Dit ska vi, vad står det? Vacker som en dag. Oh!
kan förlätta för en ninja. Smack på det där, alltså. Tänkte bara för de där fläktarna kan man hoppa på så. Sju stycken av 60. Smack på den lilla skärpen. Oj, vad svart jag är. Nej, får jag börja om nu? Det är självklart. Jag ska hacka, vet ni. 11% på maskarna. Gud, gud. Okej, dags att prova min nya avkodare. Jag måste leda gnistan genom strömbanan innan tiden tar slut. Bra att jag programmerade styrningen så att jag kan använda min rörelsesensor. Jag lutar bara sensorn åt det håll jag vill att gnistan ska röra sig. Höger riktningsknapp, så borde gnistan hoppa över gapet. Gynsan, om jag ramlar av nätet är det slut. Där är centralporten. Jag måste dit innan systemet stänger ner. Ja, det är gott. Copenhagen.
Nej. Jag kan inte klara. Deixa direct en pot Marisan. Målet i sikte! Agent Hök på väg in! Marisan, den lilla var försiktig. Den där kabeln ser ganska skör ut. Det är lugnt, Marisan! Konnichiwa! Jag är den berömda Madame Geisha! Var snäll och låt mig underhålla er! Thank you.
Ja, de är inte verkligen något så. Jag är klart.